Lars Amreus och Robert Olsson. Det är Riksantikvarieämbetet och Riksförbundet Sveriges museer som i år går ihop och gör vårmötet. Varför gör vi det? Ja, men alltså, det är ju jättekul att vi kommer ihop så många från kulturarvsbranschen samlat. Annars brukar vi ju ha varsina möten. Men här har vi för första gången fått tillfälle att komma ihop allihopa. Och för egen del så tycker jag det är så otroligt spännande, för det blir väldigt kreativt när människor möter varandra och får tillfälle att prata och kläcka idéer och så. Så det tycker jag är en huvudanledning till att vi gör det på det här sättet. Ja, och det är ju fält som väldigt mycket går i varandra också. Ibland är det svårt och nästan kanske meningslöst att försöka skilja ut vad är museiverksamhet och vad är kulturmiljöverksamhet. Ja, att det går någon sorts gräns då mellan vad som görs inom institutionen och vad som sker ute i landskapet. Ibland blir det där lite konstigt och lite fel, va? Och jag brukar ibland prata en del om det här med att ja, men, alltså, landskapet är ju på ett vis också vårt största museum. Det är någonting som vi alla kan med lite kunskap om lite vägledning och guidning gå ut och uppleva och läsa och tolka en tidsdimension i och förstå på ungefär samma sätt som ett museum. Så att det hänger, de här två fälten hänger ihop väldigt intimt och det tycker jag märks under dagar som idag här och igår också. När vi verkligen får tillfälle att mötas och prata kring det. Att det finns otroligt många gemensamma beröringspunkter och befruktande samtal som uppstår i och med att vi faktiskt möts i en lite större konstellation än vad vi brukar göra. Precis som Lars säger så är det ju så att väldigt många museer jobbar ju just med kulturmiljöarbetet också. Mm. Och som sagt, de här mötena mellan vad som sker inne i huset, i museibyggnaden och vad som sker ute i landskapet. Där finns det jättemycket mer att skapa för att berätta en historia på ett ännu bättre sätt, tror jag. Sen handlar det någonstans också om att nå ut i samhället med det vi gör, va? Och det är ju så att för att göra det på bästa sätt då bör vi nog vara så många som möjligt. Och vi bör vara lite samsnackade också kring varför det vi gör är viktigt i samhället och varför vi gör skillnad här och nu. Och varför våra frågor inte handlar bara om det som har hänt förr, va? Utan det handlar om kopplingen mellan dåtiden och vår samtid och hur vi vill forma vår framtid. Och det har nog knappast varit lika relevant på länge som det är idag med de olika samhällstrenderna och utvecklingen som vi ser. Så att det känns också väldigt spännande med de här dagarna för att liksom manifestera det på något vis. Ja. Nu är vi mitt uppe i andra dagen och det pågår möten och workshop och seminarier hela tiden. Blir det ett fortsatt samarbete? Jag tror att det är för tidigt att prata om det. En sån här typ av arrangemang kräver ju ganska mycket. Det kräver rätt mycket från bägge organisationerna. Men det är en verklig kraftsamling som vi har här. Vi är ju drygt 500 personer totalt här. Och ser man totalt till hur många som jobbar i museibranschen så är det 4 500 totalt sett. Så en stor del av Museisverige är ju på plats här. Jag tror precis som du, Robban, vi får sätta oss ner efter det här och utvärdera naturligtvis och snacka oss samman just kring den här mötesformen och hur vi vill jobba i framtiden. Men jag tror jag vågar lova att vi kommer absolut att samverka, fortsätta samverka. För det är ju så också att vi har ju två parallella och väldigt spännande visionsarbeten. Jag vet att man från Riksförbundets sida är ganska nyligen in i ett spännande visionsarbete 2025 och på Riksantikvarieämbetet har vi fått regeringens uppdrag att jobba tillsammans med många olika aktörer. Det är länsstyrelser, det är museer, kommuner, civilsamhälle, andra myndigheter. Just med att ta fram en vision för hur kulturmiljöarbetet bör utvecklas till 2030. Och det är klart att här finns det ju beröringspunkter som vi måste samverka kring. Helt övertygad om att Lars har helt rätt och man kan också komplettera med att säga att regeringen precis har satt igång en utredning kring museipolitiska mål som ska vara klar 2015 och det är ju första gången i Sverige som vi får möjlighet att få just nationella museipolitiska mål så att det är ju en kraftsamling totalt sett så det är en spännande tid vi är just nu. Ja. Okej. Tack så mycket. Tack själv.